Det är mig nu. Hej, hej! Det är Borgar. Och välkommen till Campaign Discovery. Fast nu står det fortfarande Fall. Hallå? Ja, man måste starta om spelet. Ja, man måste starta om. Usch. I hell. Får jag kille vid det? Ja, ja, ja. Vi får se så det inte blir en paradox. Så får jag upp sådana här ramvarningar för att jag spelar två spel samtidigt. Nice. Jag har nu 64 gig ram. Så... Oh my god. Nu ska vad vi fan se. Heter din klubb då, Kalle? Great Room. Om ni nu söker på... om jag bara går med i Lek Team 13 Room. Jag klickar på den och så står det att jag behöver Club Access. Ja. Ni kan ju prova att joina mig. Men förmodligen så går väl inte det. Vi kan alltid se. Gå med i spel. Åh jävlar, vilken bana. Oj, det här var absolut is. Ja. Röven. Oj, jag kunde joina dig, Carl. Ja, det ser ut så, va? Hur joinar du? Hur får jag klickar fan. Uplay. Där är inte rätt, ja. Åh jävlar. F2. Fan, is när man behöver köra rasan. Det är vad jag gillar. Ja, det är den bästa typen av is. Bonk. Nej, men vi har ju faktiskt folk här. Borger joinar oss också. Nice. Silver. Yeah. Yeah. Lillborgen, hur byter du mapp då? Vi röstar om att byta mapp helt enkelt. Okej. Det här borde inte vara Arthur, men det kanske är guld. Det var Arthur. Nice. Kändes ganska straightforward än så länge. Det är bara en typ en grasswiggle egentligen. Ja. Det är guld i alla fall. Det är mycket lättare på grass. Grass. Oh, full speed! Kom igen! Ejo, straight up. Det där måste ha varit bra. Ja, första i Sverige än så länge. Very nice. Joso kan ta sig. Joso kan ta sig. Cross. Alltså så här, om du tajmar svängarna korrekt så är detta en fullspeedbana. Påminner väldigt mycket om resten av alla ettor vi har haft. Mm. Jag gillade den banan. Men den kommer vara cancer i matchmaking för det kommer vara så close liksom. Yep. Handlar bara om att inte toucha väggar och inte köra... Men det här banan, kolla. Det är dirt speed eller fast tech. Oh. Det här spicy. Jag vet att både jag och Borger gillar exakt den här typen av bana. Ja, vi svängde. Oh god. Alltså, dirt den här svängen är ju livsfarligt om något. Fuck me. Åh, jävlar vad långsamt det går. Jag trodde att den här banan skulle vara mycket snabbare. Oh. Det kan ju vara jag som är kass också. Ja, jag tappade det. Vad är Arthur på? Har han kollat? Nej, jag har inte kollat. Men jag borde vara nära, känns det. Men det vet man ju aldrig. Ibland har man bara inte upptäckt hur man ska köra banan. Arthur. Du fick? Nej, man. 26,88 fick jag. 26,88? Okej. Fan, vad var det öppna den här jävla menyn nu igen då? För att kunna kolla sådana saker, den här modmenyn. F3. Ja. Tack. Kan jag kolla vad det är? Map. 27154 i Arthur. Okej. Okay. Jag borde kunna ha det på den här runnen då. Om jag sätter den här svängen korrekt. Ja, där har vi Arthur. Nice. Vilken banan är ni på? Tvåan. Mm. Nej, detta är sexan. Vad i helvete? Och den randomizer. What? Nej, men så kan vi inte ha det. Nej. Det var därför allting var så grönt. Jag kopplar inte det, alltså. Åh, nej. Intressant. Nu är det på en vit bana här. De är i ordning. Det är bara jag som har gjort dem i fel ordning. Jaha. Ja, nu är det tvåan, ja. Ja, kan nu är det tvåan. Kan man edit? Aha, nej. Hur menar du med att du har gjort dem i fel ordning? Vilken ordning är de i? Jag vet inte, jag selektar dem bara autoselect, men det var tydligen inte rätt att göra. Jo, men det är det. Ja, sexan var den enda som kom i fel ordning. Sexan var den. Ah, okay. Nice. Mm.
Det var, så. Det var bara för att jag selekta sexan och ettan först. Och sen selekta alla i ordning. Kronika, nu är vi på tvåan. Yes. Hur går det för dig? Nej, jag är på trean. Nope. Men, all right. Ja, jag körde bara på guld på de första två. Ja. Så. Man vill ju ta den här första sängen riktigt outside egentligen. Eller vill man det? Eller vill man ta, man vill ta den outside. Inside är ju för noobs. Eller liksom du vill ju... Alltså börja outside och sen svänga in igenom den. Det tänkte jag göra. Jag tänker inte försöka bygga speed på banksen. Jag vet aldrig. Men landar ni mer till höger också i början? Det gör jag. Det där var Ator. Lille Borgir, aj aj aj. Borgir. Hasbulla. Okej, så trean är grass. Ja, men det påminner också om... Det var en bana i sommarkampanjen. Jag tror den var vit som var grass på liknande sätt också. Mm. Åh, jävlar. Är det snabb grass? Åh, full speed grass i vit. Oh. Nice. Wow. Hallå Vegard. Hallå Vegard. Hallå Vegard. Alltså. Ja, jag tog det här strategiska genindraget och körde in i en vägg igen, vet du. Ah. Det var inte optimalt, överraskade nog. Kök. Om man kunde... Den första speedboosten, kan man, om man tar den tidigt, för arten tar den liksom bara på hörnet, men om man tar den lite tidigare så får man snabbare boostfarten. Ja, prova det nu. Jag är ganska långt framför PB. Så det är nog the way to go. Mm-hmm. Wait, what? Ja, där var Arthur. Nice. Mycket. Jaha, kör in på den liksom långt bak. Ja, du ser 24... 24. Första svängen hela vägen upp genom backen handlar ju bara om att tajma svängen rätt. Man får inte tveka. Mm. Så fort man tvekar så kommer man träffa någon av väggarna. Det är så jävla smalt. Mm. Minus 3. Ah, 24.008. Och... Men kolla, nu blir du väldigt snabb plötsligt. Jag tycker du borde ha på bromsen så jag kan få... Jag trodde att jag var nära er andra... Men det var en sekund. Jag trodde vi alla var på samma hel sekund. Nej, icke. Jag gillade då din start där, Karl, när du började prata. Och körde in i en lyxstolpe direkt. Eller en lyxstolpe. Det var kalkylerat. Ja, okej, då. Fair. Respect. Ja, men jag fick en jättebra transition på gräset. Och så vinner jag några hundradelar på det också. Tack så mycket. Nice. Det är bara Jose och Kattfot som är framför mig i Sverige. Okej. De tre första banorna är vad jag hade hoppats på i vit liksom. Mm. Oh, den ansikten den här banan. Vad glad den ser ut. Jag skriper förbi det. Fett. Synd. You're fyra är så här, ja. Förra fyran var också sausage tech, men här verkar ju vara blandad sausage och asfalt mer. Det är inte en sausage. Varför han tog sausagen av vägen? Sausage. Den sitter i brallan, Kelly. Okej. Okay. Oh, 23.398. Wow! Vilken tid. Första kan man drifta ganska lite i. Båda kan man egentligen drifta mindre än vad man tror i. Fan, jag såg Burger köra framför mig nu. Och sidejump i början, alltså. Det är key, kan jag tänka mig. Sidejump? Ah, just det. Det kan man förstås göra. Vad är sidejump? Att hoppa åt sidan. Men vad fan? Det är med att man landar in i svängen. Om man landar tidigare, gör man. Så kan man samla med fart i downhillen. Jaha, du menar... Okej, så ja. Mm. Ha ha.
men så kör jag in. Ursäkta mig. Kör in i en lilla väggen precis i handlopen. Du kanske kan köra första svängen utan att drifta faktiskt. Full speed. Det känns möjligt. Det gör det definitivt. Här borde Arthur vara i alla fall. Nej, jag är så jävla nära. Vad sa du att Arthur var på? 23, 398 tror jag. Oj, nej, då var jag inte nära. Men gud. Vilken. Ja, den är speed. Det kan bli den första jag missar. Borger är ju hur snabb som helst. Not possible to full speed. Ah, nej, nej, jag provade och jag fick en jättebra sväng och det var inte i närheten. Ja, ah, okej. Okay. Nej, då så. Men man kan drifta väldigt kort. Mhm. Och det här är Arthur by far. Ja, för fan. Vad icke Arthur det där var. Men fortfarande en tiondel bort från Borger. Nej, jag kommer inte kunna få en bättre tid än sådär. Det var ju synd. Jag får bättre tid än den jag har. Men jag vet inte om jag kommer få den. Vilket är röven, faktiskt. Åh, oh, det kommer jag. Åh, vilken hero time. Snipa honom med en hundradel. Oh my god. Got you. You're a fiend, Carl. A goddamn monster. Men inte nog. Ah, wow. Satan. Ah, ja. So be it, so be it. Yeah, yeah. Också. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Gap. Här. Kanske borde... Jag vet inte om det står att det är på svenska. Jag vet inte. Nej, du missade den också då. Åh nej. Jajamän. Det gick inte att se hur man skulle köra. Nej, tyvärr. Mm. Eller om det kanske finns några signs som verkligen pekar ut vad man ska köra, men ifall det gör det så tänker jag säga nej, det var inte det. Och jag tycker att jag glömmer av dem. Så, you know. Du tänker det? Jajamän. Det är inte mitt fel. Det gräs med kantigt fel. Vatten bredvid påminner så mycket om hur banor designades i Nations Forever. Där var det många sådana här, eller ett par banor där man så här körde på gräs precis vid vattenpolar liksom. Gräs med kantigt vatten. Jajamän. You heard it here the first. Låter det ju spännande vad jag ändå säga. Vet, hur fan ska man ta första svängen? Vad är snabbast? Hoppa framåt eller åt sidan? Det är inte första svängen, men hoppet i början. Ja du. Oh, det var den kantiga vattnet, ja. Det var ju väldigt böjt, Carl. Jag blev ju lurad. Nej, det är kantigt. Vad är i tusans? Det här är ju rapakalja alltså. Oj, sötarna. Jag får en finish i alla fall. Och jag var glad med det. Alltså, gräs är så slidigt. Är det vatten eller is? Det såg ut som vatten. Det såg ut som vatten, ja. Det är vatten. Då har det varit isigt. Tor! Aj, aj, aj. Vilken bra run. Medaljen sen nu. Säger de det? Mm. Men, det är ju... Fäggar. Ska du ha ett F i chatten, eller? Ja, jag tror jag behöver det alltså. Press F to pay respect, please. Fan! Är det en... Nej, detta var den sista vita. Okej, okay, bra den vita nästa. Alltså. Nej, ja. Ja, nu tog bra jag den. Ja, den är ju... Den linjen är fan snabbare alltså. Den är god. Ja. Sen kör man in i väggen också, you know. Då är frågan, hur är de gröna? Lyx. Inte för mycket plast, snälla. Grön... Den sexan var ju pretty good. Ja, sexan var... Den var en grön dirt. De flesta kampanjer har haft en sån dirt på grön och jag gillar det. Körde Borger om med slutet alltså. Ja, än så länge har vi inte sett på en enda boost reactor, va? Nej. Inte du i alla fall. Nej. Oh.
Så... Mm. Jo, FS är 11 en FS. Coolt. Oh. Det var en stolpe i vägen. Körde du rakt på stolpen? Ja. Det var inte svårt att missa, men jag träffade en bullseye alltså. Det är fan bra, Carl. Det är, du tar och kör de svåra vägarna, vet du. Det blir dominans. Åh, okej. Det här är en sambana. Nej, fan, Samuel. Jag trodde ni båda ni var borta. Mycket äcke. Jag var bara lite bakom. Hur vet man om man studsar eller köra ner i vatten? Nej, jag sjönk. De flesta gångerna vill man ju studsa egentligen. Ja, men hur vet man om man kommer studsa eller inte? Så här, jag trodde jag skulle studsa, men så bara dök. Det är rough. Ja, jag tror det är beroende på hastigheten. Från min upplevelse. Man ska förstås köra på insidan av de här. Måste ju vara snabbare. Det är rimligt. Jag vet inte om man får inte speeda som att nudda väggen heller. Så det är nice. Man kan bara hålla sig mot väggen och ge den en kram typ. Här dyker man oavsett för att vägen går ner i... Det är så det är. Mm. Okej, okay, såg du den? Wow, Carl, såg du den bonken? Nej, ser du den här aftertimen eller? Nej! Mm. Om detta var nära aftertime så kommer jag bli så ledsen för jag studsade på kanten i slutet. För jag... Aftertime? Ja. Nej, det är inte i närheten, okej. Okay. Nej, nej, nej. Wow. Vad är after då? 30,7. Vad är hemlisen? Det spelar ingen roll om man nuddar väggen under vattnet här, va? Tror jag inte. Det är inte vad jag märkt. Ja, det här måste vara att jag inte fuckar upp det. Det hjälper ingen speedloss som vanliga väggar. Nej. En acceleration penalty. Ja. Jag water bounce, eller så här, bounce speedade på varje vatten. Och då gick det bra. Mm. Gjorde vad då? Hans nedstudsa. Ja. Action key 4 använder jag för det. Jag använder controller så det blir inte så rätt. Det blir inte accurate, men du kan ju, det är lättare att göra med controller. Hur mycket ungefär är det man behöver svänga då? 40%. 40%, okej. Okay. Så mycket? Wait, vad betyder 40%? 40% sväng av 100% sväng. Är 100% sväng 90 grader? Nej, alltså det är inte max. Så man pratar. Alltså, tänkte jag att om du drar kontrollen helt åt ett håll. Så är det... Jag tänker hur man ska ta vattnet, liksom. Hur mycket bilen skulle vara vänd. Eller det var inte det ni menar? Vattnet? Mm. På vattnet kanske du studsar 3 grader eller något. Kanske mer. Men det är fortfarande framåt, liksom. Den där är en hit alltså. Wow. Ja, jag var nära Arthur på den här igen, men tog det inte igen. Åh oh, nej, det är slut. Okej. Okay. Nej, igen. What? Jag var Boker, han snipar mig. Okay. Oj, mäktigt. Ja, NT. Mm. Pro gamer moves. Än så länge gillar jag faktiskt den här kampanjen. Åh oh, nej, nice. Det är ju min verkefiende. Var det is? Nej, men. Jag är så dålig på det. Åh oh, jävlar. Det här blir ju kärbett alltså. Oh my. Börjar Lord. Med en is-slide alltså. Aj, det var ju en vägg. Och sån här is dock. Det är mer acceptabelt ja, om man inte tar den så här då. Mm, bobsleigh. Åh, uh-huh. Oh, aj. Är detta Arthur? Nej, jag fuckade upp första svängen. Men det kändes... nice. Gott försök. Nej, man behöver nog inte cam 1 på det här. Jo, det behöver man. I alla fall i början. Men sen går det att köra cam 2 hela vägen. Jag kör cam 2, jag orkar inte. Jag orkar inte med cam 1. Jag bara kör. Modig pog. Åh nej, jag fuckade upp. Jag höll mina händer på fel tangenter. Jag trodde jag hade dem på vast, men det var Q, caps, A och S. Mäktigt ändå. Det är en power move call, får jag ändå säga. Det är bra.
Dash.zip är trea i den här. Han han spelade jag med häromdagen. Starkt. Nej! Åh, det där var en så grym bobsley. Jag backade in i mål. Nice. Missade det. Du som har snabbast tid där kallar dig med jävla galning. Jag kommer ha mycket snabbastare tid om jag sätter den här. Vissa ord. Tack. Sure. Du är en poet, Carl. Det är sämst end. Nej! Det där var en så bra run till sista... Ja. Det här kommer vara kul att köra matchmaking på. Oh, alla flyger och grejer i bobsleighs. Aj, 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 alltså. Jag behöver vara snabb efter det här, Carl, så jag kan se din entry till den andra bobsleighen. Min entry suger till den andra bobsleighen. Bättre än min, jag tänker på att den där... flyger Nej. Ut. Oh, den var faktiskt bra. What the hell? Nej. Fan, vunnit Trackmania. Nej! Alltså, efter andra bobsleighen är alltid mitt problem, för jag bara fuckar upp och bara flyger ut. Är det där Arthur eller? Is it pro gamer time? Han måste ha claimat Arthur på den, eller? Vilken tid har han, ska kolla. 28, oh my goodness. 28, 60, ja, gud ja. Ja, 68, wow. Med marginal. What a freak. Ja, nej, det var inte särskilt bra för mig alltså. Same. Jag fick inte ens guld. Nej, så jag inte jag heller. Alltså? Ja. Jag fick silver. Den enda banan jag inte fick guld på förra kampanjen, det var den jävla isbanan i norra röda. Okej. Okay. Jag har inte sett lite... plast ännu. Och jag är väldigt glad. Ja, ah, nej. Jag tror det var gräs. Jag tror du när man talar om trollen. Då står de verkligen i farsten alltså. Oh wow. Men vet ni vad? Det kan funka. Någon plastbana får de faktiskt ha. Men oh, kanske inte med en sån sväng. Vad i helvete var det där? Alla vitre gjorde samma sak. Ja, sen bonkade jag in en pelare. Vänta, är den här ens respawnable? Ja. Oh, men vad fan, inte snyggt. Jag creepar upp på det här lite på honom, det är okej. Du är så välkommen så. Fuck, jag hoppade för högt. Jag har försökt komma förbi dig, så jag... Summer 12 körde vi... The Track Round. Det var Summer 12! 12. Ja, men exakt. Ease, dirt, en sån fullspeedbana hade varit jättekul att få. Jättekul. 23 och 12 var ju de bästa i sommarkampanjen. I alla fall för oss. För ingen annan visste vad som kunde göra dem. Oh, you fucking silly bastard. Bra än nu så får jag åter. Jajamän. Men Eborg är fan en sekund snabbare. Vad i helvete? Jesus. Tror du jag är bra på det här spelet? Vad fan? Det är så jävla dissatisfying när man kör i den wallriden och det går så jävla långsamt. Mm. Sant. Oh, man kan gear upp till den efter loopen. Mm. Det är ju... Om... Tänker du på Gears? Jävligt bra. Jag tänker på Gears, särskilt på plast. Plast är Gears. Alltså man dör om man inte sätter Gears på plast. Men typ på snabba banor, eller på asfalt spelar det typ ingen roll alls. På dirt och gräs spelar det lite roll och på plast spelar det jätteroll. Is spelar också jätteroll. Fast man, jag tänker inte på Gears på is, jag bara hoppas på det bästa. Så gör jag alltid. Same.
Vilken mapp var det här? Var det 10? Ja. Kolla. Åh nej. Ja, det är ju samma sak. Kolla, ja. De byggde ju svängen fel. Hej, jag är först. Kör, Vegard, kör. Åh nej. Wow. Nej, i poker. Fuck. Jag fuckar upp det, tror jag. Äsch. Tror jag inte på. Varför är det plast just vid checkpointen? Åh nej. För att lura dig. Vegard är först igen. Nej, jag är andra plats. Jaha. Eller Eborg tror jag körde in. Nej, tydligen inte. Nice. Bronsgubbar, let's go. Jag kommer ju aldrig, jag bara kör in i väggar. Vad är det med mig? Jag kört in i en inte det är din big pro strat eller vadå? Jo det är det, men det kör för mycket väggar, you know? Ja, det är lite för mycket väggar på den här banan. Man skulle göra som Marios Rainbow Road. Den har inga väggar. Exakt. Mm. Men vad är det med mig och en vägg? Jag har ju sagt åt mig att inte köra in idag. Och så är de kvar på samma ställe. Så du inte kunde göra samma sak. Exakt. Hate it when it happens. Åh nej. Ja, den rygg och Alzheimer. Ja, wow. Silver. Let's go. Jag är 3000 delar framför Borger. Alltså bara i bäst wow. Spelet. Wow. Det var min andra klarade run. Och jag bonkade i den också. Så gör jag. Ja, men det är en bonkvänlig bana alltså. Nej, jag har inte bonkat upp alls. Roligt nog. Ajajaj. Jag kanske blir bättre. Här, kan jag snipa och göra eller? Nej. Det... Guld i alla fall tog jag. Oh, fuck me. Försök distrahera dig där. I want some more full speed tracks. Yes, we do want more full speed tracks. Oj, typ fuck, bara är det? Sausage is. Nej men gud, vad i helvete är det här? Jesus Krist. Det här går ju inte. Ja, jep. Det där kommer hända så mycket på den här banan. Oh, shit. Nej, bara plocka upp det här. Gillar scenerit. Detta schackbräde var typ nice. Mm-hmm. Ja, det är unikt det. Det är gött. Det ger liksom mörker utan att vara instängt. Mm. Sen är det också natt, så det hjälper ju med mörkret. Ja, men det här skapar en illusion av att det är det som gör det mörkt. Mm, jag tänker kanske. Så, ja, jag förstår. Silver, let's go. Ja, det kommer inte jag ha. Jo, det har jag. Jag höll på att fucka upp stenhårt, men så att du har varit mål där så rädda mig. Virtual kommer gilla den här, han gillar bobsleigh också. Ja. Nej, varför kör han bil då? För inte en bobsleighåkare, ha? Ja, det kan man fundera på. Finns något bobsleighspel förutom Trackmania? Just det. Det är lite intressant. OS. Bobsleighspel. OS. OS-spel. Vinter-OS-spel. Har bobsleigh. Ja, finns det. Nej, men nu hann jag åt sidan. Nu flög jag ut i banan. Hallå, jag smoothar det här som en jävla smoother. Men jag fick inte guld. Terminal. Jag är första plats fortfarande med den skittid jag tog början. Hello, friends. Hallå, Jakob. Du hörde inget av vad vi sa. Nej. Okej, jag är live. Guld! Jajamän, 44. Trevlig nyår. Ja. Jajamän. Säger du. Gott nytt år. Gott nytt år, annars. Jag tänker man säger det efter. Eller för. God fortsättning, fast det kanske bara är innan mellan, liksom. Tror jag fattar inte. Jag fattar inte god fortsättning. Nej. Vad fan är det här för bana? Stickflip. Det är bobsleigh. Det ser helt crazy ut. Är det någon sån här dagens, eller vad det heter? Nej, det är kvartalets. Ja. Vad är det här för bana då? Är det här fullspeed? Det ser lite fullspeed ut. Mm. Var det inte den här som 12:an var? Shit. Fan, Vegard, det går inte så bra för dig. Jag
vann nästan förföraren. Ja, ja, du körde jättebra på förföraren. Ja. Helvete. Jag kattade den första övergången. Och nej, och så finns ingen safe route. Nej, jag chokade. Jag tappar hur mycket fart som helst på vattnet. Alltså den här hade ju potential att vara en kul fullspidbana, men så är den så, det är så jävla tight överallt. Ja. Det är liksom, det känns inte som fullspid även om det är det. Man ska inte tappa all speed. Guld? Ja, det är så man ska göra. Hur körde jag det där? Wow! Hoppade jag en kickflip ovanför en checkpoint. Sick. Att hon är hakad och grindar på toppen. Mm. Tänk att det borde ge spinn nästan. Det är ju cool faktor det i alla fall. Det hade varit ganska ballt om Tony Hawking gav speed. Hade varit en, alltså så här, det hade varit en orealistisk men liksom kul game mechanic. Det är som speed drifting. Det är också orealistiskt men gör bara, det är en kul addition till spelet. Gör det mycket högre skill-ceiling. Ja. Men det här är ju inte ett jätterealistiskt spel. Säga medan Vegard kör horisontellt på en vägg. Från två du menar. Jag tror inte backa och gasa ger samma speed eller acceleration. Mm. Möjligt. Det gör inte det. Absolut inte. Jag ska fatta om typ proffsen kör baklänges på maps ibland när man kollar. Ja. Men har man inte en fart i baklänges så är det... Är det bara att de inte trycker på någonting? De håller in reverse, gör de. Så här är det. Och om banan tillåter, det vill säga om den har väldigt tajta corners och mycket typ dirt, då går det att köra snabbare baklänges. För du svänger mycket skarpare bakåt. Även i hög hastighet. Men du kan inte accelerera om du inte speedslider. Speedslider är det enda sättet du kan accelerera baklänges. Liksom. Åh jävlar, vem var det som gitade? Det var jag som körde på sidan. Det är förmodligen press forward i början. Låter rimligt. Är det en fullspeedbana vi ser? Fullspeed dirt och... På asfalt nu kommer jag till lite här. Åh jävlar. Det var träd där. Jesus, vad fort det går. Nej, men ska ni verkligen köra alla? Det känns lite trött och trökigt. Kom och delta. Friggar. Vadå? Delta. Skaffa det här spelet med nu. Gratis. Det är inte supportat på min plattform med det. Nej, jag hoppar emellan målen så jag... Jag sätter guldmedaljen då. Hur? Va? Missade du målet men satte ändå guldmedalj? Nej, jag bara sa. Jag landade bakom och började stanna och vända om och köra tillbaka. Ja, jag träffade en flagg. Okej, okej. Men det är proffs alltså. Ingen offer på den här heller. Vänta, vann du, Samuel? Nej, tredje plats. Okej. Okay. Guldmedalj bara på banan. Hur fan kom jag andra plats? Hur fan kom jag sist? Ja, för att vi är bäst. Granen klutschar precis på slutet. Fan, hade du satt målet så hade du kommit tvåa. Ja, det hade varit. Borger det. Vad är det där för tid? Vem är Borger? Det är en grabb, en norsk jag har träffat genom Trackmania. Okay. Vi spelade mycket tillsammans under sommarkampanjen. Ja. Skulle kalla dig för Borgersson. Vad gör era tags? Jag vill inte ha era tags. Va? Jag stängde av era tags. Jag vill inte se vad ni heter. Vad vill du inte se mitt namn? Vad trång jävla gång det var där. Ja, jag körde in i väggen och kramade den lite. Ja, man. Jag körde helt fel håll. Jag kramade den till vägg. Nice. Kramade väggen är nice. All spinn jag kramade den väggen lite. Jag håller i kapp med Borger här alltså, än så länge. Men det är inte sån här plastväggar på de tunnagarna ställen. Man borde inte ha plastväggar. Nej, det var det inte. Det såg ut som det. Långsamt. Ja, Borger är ju svenlångsam genom det. Mm. Åh. Oh. Min vägg. Åh, oh, jävlar väggen! Åh, oh, jag tog lite för hård sväng där. Kan jag snipa dig också? Nej. Men jag snipar dig i alla fall Borger. Ja, det är roligt. Det är en god kamp ändå. Jag var jag sist? Kanske. Jag glömde att försöka lite. Det var ju synd. Jag sitter här och svettas som en jävla... Öppna ett fönster. Fast det är inte det, tror jag. Har det lite kallt ut?
Det är gött. Nej. Öppna ett fönster, kan lite varmt. Då är man fan god alltså. Då lever man livet. Jag fick bara silver på mig. Det var tråkigt. Nej då. Nu guld. Man var glad över. Ja. Åh, oh, plast och sausage. Sausage. Eller hur så? Vad är ord like a sausage? Vad är den där effekten? Nej, det är cruise control. Ah, fuck. Eller den är inte hemsk, men... Men den är förmodligen bara för dekoration. Skulle jag... Nej, den är mitt på banan. Okej. Okay. Mm. Kul. Man måste ha spinnar och kommer på det. Annars så bara... Om man dyker på den har man ganska bra speed. Ja, fast det var lite svårt att träffa dykningen där, tyckte jag. Mm. Utan att studsa av banan. Där. Och göra, där är... Här svänger det. Det var väldigt mycket svängighet där, känner jag. Och här är en kött. Ja, det är dig. Oj, det tänkte jag inte alls. Nice. Så jag brukar spela. Har du hittat något, Jakob? Har du googlat? Oh, här kommer jag, börjar. Jag har hittat någonting. Åh, oh, vad hemskt. Hade jag fel om procenten? Du har definitivt fel procentsats och jag fattar inte vad som händer, men... Alltså, jag kör fram som en jävla pensionär. Holy shit. Pensionär i this. Ja. Men här har jag faktiskt en hyfsad run på G. Om jag inte chokar. Jo, men det är klart jag ska göra det. Det är bra. Tänk om man inte hade chokat, vilken tönt man hade varit då. Ja. Det beror på vilka sträckor man snackar om. Banor. Alltså, det är ju faktiskt ganska nice att inte behöva ta 24 timmar på sig för att komma till Keb. För det gör flygplanen väldigt lockande för folk som annars bryr sig om miljön för att de vandrar. Sure. Men så här, ja. Men det är inte där det kommer bygga snabbtåg. Det är mellan Göteborg och Stockholm där det redan går snabbt. Vilket Göteborg, är ganska Oslo, dumt. Göteborg, Köpenhamn. Mm. Hur snabbt alltså, går det mellan Göteborg och Stockholm? Det måste ju gå snabbare än flyg, eller? Med tanke på att flyg är en jävla procedur. Ja. Jag hade en jättebra run på G. Det blev ingen bra run i slutet. Okej, okay, jag kan fortfarande inte ta den här början alltså, utan att studsa som en jävla gal. Nej! Bra. Okej. Okay. Från Göteborg till Stockholm. Är det inte upp 4 timmar? Något sånt. Max 2. Det är ju inte jättesnabbt tåg då egentligen. Nej. Men det flyget tar ju typ 1,5 ändå, så gör det. Ja. Och sen vill jag ihåg det. X2000 grejen. Det är inte 160. SJ snabbtåg tar 3 timmar. Och hur snabba är SJ snabbtåg? Jag vet inte. X2000. Jag kan googla upp X2000. Det beror ju på spåren, tänker jag mer. Ja, fast spåren, ifall X2000 kör ju bara på en bana. Och det är ju den, och den spåren håller sig bra där. Men om de är... Ja, om de är typ specialbyggda för det, ja. Ja, definitivt. Eller om de har en högre maxbil. Ja, i alla fall inte Borsan. Han kör ju tåg. Nej, jävla men han är ju inte guld på det här heller. Borg är det där guld, eller? Vi borde ha sån här Shinkansen. Röd dirt. Snälla säg att den här är bra byggd. Snälla säg att den här är bra byggd. 200 vill inte ge till. Standard höghastighet är väl 300, tror jag. Jag vet inte. Det är ju möjligt. Det är också på gamla banor. Så. Mm. Jo, men jag menar, alltså... Off the shelf höghastighet, om man ska kalla det, 300 tror jag. Åh nej. Lite så illa ändå. Nej, den här liknar ju den jag kom nästan först på. Mm, jag hoppas att det är en god dirt full speed. Ja. Sån här booster också. Men han har ju kört tåg i udda ölområdet, han har kört mycket i väst när han praktiserade. Mm. Och till exempel banan som går från Göteborg upp mot Uddevalla, bara direkt. Mm. Längs med kusten. Den är ju den jätterolig. Man kan köra typ max 90 typ. Ah. Den är jättesamma. Är det lite svängig och sånt eller? Nej, det är bara för att spåren är gamla. Aha, de har inte moderniserats. Men jag ser banan som är just till Trollhättan specifikt. Den är tydligen smooth som fan för honom. Okej. Okay. Den Trollhättan, är det den? Nej, det är inte samma sak i Alingsås, nej. Är det inte? Nej, det är till Vårgårda. Ja, exakt. Jag tänker fel om. Men det var det jag tog till när jag åkte till systern på Jo. Ja. Det var ju ganska skönt spår också. Oh, nej. Och Vigard, bara ser ut, jag är inte i Borås. Tror du det eller ej? Nej. Det är inte jag heller.
Jag vill bo i Borås. Vi är Jönköping, jag vet. Jag gör det redan, men vill göra det okej, mer. Hur fan tar den här utsida svängen? Ja, får svänga in hårt. Ja, fick han Arthur den jäveln? Jag tror jag har gett upp lite de senaste mapparna. Alltså. Ja, men det har varit mera samhällsdebatter än... Ja, vi kanske ska placera stilt. Alltså, nu är vi på bana 17. Ja, 17 gubbar. Oh, är det is? Nej, det ser ut som gräs. Okej. Okay. Inomhusgräs. Är det som Japanbanor här? Ice? Ja. Nej, eller inte ice. Rosa träd. Är det ice? Det är lite is i början i alla fall. Oh! Oh my god. jag såg inte det. Oh shit. Nej, ja. Hallå, den här banan ser ut som den här Getting Over It-banan. Do you know the Getting Over It-map, Eborgar? Can you remind me of that? Ja, nu kan jag det. Oh no, bro. Åh, gud! Vilket blind wall jump! Jesus Kristus! Ah, det var en fläkt på andra sidan också. Och nej! Allting är blint. Jag ser... Oh, fläkt? Nej, okej. Okay. Och så ska man sidhoppa sådär. Alltså, vem är barnen pratar om? Han måste ju vara fucking deranged, alltså. Wait, what? Jesus. Åh, oh, herregud. What the fuck? Eller, oh my god. Åh, nej, och det är tillhopp. Oh my god, det här är ju en svart bana. Vem satt alltså den här i rött? Den här reaktorbiten som kommer sen, den är intressant. Jag har inte intressant. Sett den jävla reaktorbit. Ja, det är bara klara hoppet. Klara sidohoppet och klara höjdhoppet. God save the queen. Fast God save me. Ja. Jakob, det är en bra fråga. Du var inte med på frågesporten igår, men hur länge var prins Philip regentgemål till drottning Elisabeth? Jag vill höra det här. Jakob. Vad fan, Jakob? Har du gått härifrån? Och Borger? Wait. Är det här? Speed? Åh, vad i helvete! Om jag sätter den här? Nej. Högt och inte för långt åt sidan. Det här är en bana som vi skulle faktiskt kunna grinda, jag och Borger. Fast det är så många wall rides att den kommer vara väldigt svår att sätta. Det är många som måste vara så här låga och bra tajmade. Mm. Det är en målning. Okej. Okay. The many points of failure här. Exakt, ja. Exakt. Hade det bara varit den typen av speed som det var i ett visst parti så hade den varit jättekul att grinda. Just det, ja, den A på karven där. Karven. Ja, oh, jag körde åt fel håll. Jag försökte hoppa upp i den här blinda half eller quarterpipen. Mm. Och jag bara valde fel håll trots att jag visste hur den gick. Fan vad nice alltså. Det är en omflex. Ja. Respektabelt. Bara kör du vill. Fan vad högt man flög innan målet. Ja. Yep. Nej, och så hamnar jag mellan dem. Fuck sake. Åh nej. Åh nej. Hur fan tar man den? Jävla. Jag har haft en tes framför det här. Oj. Åh nej. Vill folk, vill du bo i Borås? Vill vi bo i Borås? Ja. Vill du bo i Borås? Ja. Eller är det bara folk som redan bor i Borås som vill bo i Borås mer? Jag tror ingen vill bo i Borås. Folk som inte har råd att bo i Göteborg och vill pendla. Ja. Mm. Folk som bor där är fast. Drivigt. Ja, tills vidare. Ingen som jobbar i Borås. Hallå, Kevinit! Hallå, eller? Du stack exakt när Samuel frågade en fråga. Ja, jag sa vadå? Det är en väldigt viktig fråga. Vi hade kom fram till en diskussion om om drottning Elisabeth eller prins Philip. Men vi hade ju en fråga om det igår på den här frågesporten vi hade. Aha. Prins Philip, han dog ju nu i år, eller hur? Okej. Okay. Ja. Och han har ju den längst sittande regentgemålen till en brittisk regent. Hur länge var han regentgemål? Hur många svara år? I år, månader och dagar. En poäng per... Inte liksom antalet totalt månader som vingade på. Nej, exakt. Det var ju jättelustigt faktiskt. Ja, det var helt korrekt. Jag står för det. Det är 74 år.
3 månader och 56 dagar. Men tänk vilket år drottningen blev drottning. Jag har ingen aning. Men Jakob, hur många dagar är det en månad normalt sett, Jakob? 12. 12 dagar är en månad. Det är 31. Alltså hur blev det 56? Aha, nej just det. Okej då. 12 dagen då. 12 dagen, okej. Okay. Ja, tyvärr Jakob. Han satt som i 69 år. Fan. 2 nice. Månader och 3 dagar. Jag var så jävla nära den. Tänk om det var 13 månader och 37 dagar. Det hade varit nice. Jag tror det hade varit svårt. Men kanske ja. Redan. Jävlar har ju redan fått varsin tid. Det är inte jag. Nej, men som skidmajster. Ja. Skidmajster. Så det finns inga vita skidbackar. Eller alla det, förstås. Det, ja. Det är de som är helt platta galet. Oh my god. Linkspår inte så svåra att åka längs med. Bara jobbiga. Nej, det stämmer. Men är de lättare än gröna backar? Går det att undvika det engine off-blocket? Alltså man har ingen chans att ramla egentligen. Man åker ju bara rakt fram. Ja, det här är ett hopp. Oh my god, jag såg inte det. Var någonstans säger du? Det är ett ställe där det är en liten sausage. Men man ska inte köra den som en sausage, utan det är ett hopp för att landa i vattnet längre fram. Sausage, mizu. Ah oui, oh. Très grand sausage, ah oui, oh. Mizu. Jag lovar att det är så de sitter och säger på Nadios kontor när de bygger de här vanorna. Alltså. Oh ja. Je m'appelle Sausage. Nej, vad hände nu? Vi pratar om Sausage, Jakob. Sås? Sausage. Vad kan du om Sausage och franska, Jakob? Ingenting. Fan. Det var ju väldigt weak. Ja. Dab Danklor ligger före mig i Sverige, den jäveln. Nej, man är ju pro-gamer, så att säga. Jag har bara inte läst hoppen. Jag är så efterbliven. Det är flera hopp liksom som jag bara den, kör ja. Som... Jag hittade en sån år sedan som du syftade på. Mm. Går det att undvika den engine off-skiten eller? Engine off? Jag tror inte det. Man får bara köra snabbt som fan. Hoppas att man kan bära speed. Jag förlorar lite för mycket. Se om det här är en hero run nu om jag har en ny PB. Kanske jag borde ha restartat en stund sedan. Jag har PB, du har PB. Ja, fast det är skit PB. Du blev lite stockholmare där en sekund. Det blev skit PB. Helt säkert, det är skit. Kommer jag inte rull då? Nej! Kunit, är du också här för att spela CS, va? Jag är inte. Jag är här för att vänta på pizza. Sausage. Nej, inte mer plast. Vadå, ska alla röra vanor vara plast, det eller? Plast. Det var lite plast. Men jag hoppas inte mycket plast. Om det är drift initiating plast så köper jag det. Men... Jag har sett någon plast än så länge. Jag såg ingen plast alls. Nej. Det kanske var jag som inte såg rätt då. Det var väl plast på förra banan? Ja, ja det var det. Ja, men på denna är det vi pratar om. Åh, jävlar! Okay. Jag ska skåda. Hallå, kom. Oh my god. Sniffa din skört. Åh, det var fel håll! Oh my god! Vem fan! Sätt ut lite pilar åtminstone om du ska designa banan sådär. Nej, det är en speedcheck här. Ja, det är så tragiskt. Cheeseburger. Det här var plast. Eller ser ut som plast. Åh nej. Det här var lite... Ja. Where the fuck am I going? Den här varan var ju... De kunde ha skyltat lite bättre. De har ju som en skylt här och var, men det är väldigt långt ifrån banan. Så man ser ju kunna skyltarna. Ja, det är väldigt bra. Det är plast. Ja. Nej, här var det lite plast. Här är ju någon. Vem är det jag försöker köra om? Det är Vegard. Vänta, är ni fram? Nej, vad fan ska jag? Ja, ja, det var Vegard. Men den här banan, man ser ju, man vet ju inte hur man ska. Det är ju som det är spännande. Ett äventyr varje gång man kör. Nej, what the fuck?
Det känns som att de två senaste banorna har varit svart svårighetsgrad på. Där är det. Where the fuck? Oh! Jep tree. Nej. På väg. Vad fan är det för restart? Ja, det finns en... Jag spelade ju någon gammal variant av Trackmania för många år sedan. Mm. Och då var det ju typ bara community-grejer liksom. Men det var ju också för att det kom in ny content i spelet liksom. Mm, exakt. Så community var enda sättet. Mm. Yeah, det är sjukt hur mycket content det kommer till spelet nu. Alltså såhär... Mm. Är det betalar man en subscription? För hälften eller? Av contentet så behöver du betala en subscription på 100 kronor om år. Men du, alltså för helt gratis så har du tillgång till alla de här banorna och matchmaking och Royal som är typ Wipeout, Trackmania Wipeout. Med en ny bana varje dag. Vad får man för subscription? För att behålla alla banor. Ja, det också. Cup of the Day får man inte annars. Nej. Men det är ju liksom en daglig turnering liksom. Det är ganska sjukt att varje dag går det en riktig turnering. Fast utan prispool. Ja, det är ju inte så svårt att anordna för dem. Nej, men det är bara community one. Säg det till resten av alla spel. Ja, jo eller hur. Men jag vet inte hur väl det hade passat i typ. Eller jag vet inte hur man hade gjort det, typ CS eller någonting. Okej, okay, jag har förlorat. Jag slutar på brons. That's a new one. Ja, du, jag kommer inte få en medalj, tror jag inte. Om man inte betalar så får man bara spela banorna i den X-redan kampanjen som redan är aktiv. Ja, okej. Okay. Men man får inte gå tillbaka till tidigare kampanjer. Nej. Men om man betalar för ett år så kan man gå tillbaka till de banor man har betalat för förut. Ja, nice. Så det... Ja, hur var det med öppnare chatten? Se, va? Ja. Jag går och käkar. Okej. Det tar ju en lilla tid på er alltså. Ja! Snälla! Är detta fullspeed? Snälla säg att det är en klassisk fullspeed-vana. Vänta, är inte det här röd också? Jo. Jag tror förra var sista röd. Kom igen. En flowy fullspeed. Det ser lite fullspeedig ut. Åh, fel håll. Åh, nej. Jag tror vi har den alltså. Jag tror vi har en full out. Åh, nej. Okej, okay, med speedcheck. Spicy. Oh my lord, alltså Jesus Kristus. Rädda mig. Jag vet inte vad ni pratar om, men... What the fuck? Nu kom till speedchecken. Hur ska jag träffa den? Speed. Det borde finnas en safe route. Inte en chans att Nadeo gör en sån här bana. Som inte har. Route under till vänster. Jag klarade dock speedchecken. Ah, men jag bonkade. 400 hade jag i backen upp. Ah. Men så träffar jag pelarna efter varje gång. I'm kind of retarded. Oh my god. Och jävlar, vad många mål det var, fast det var väldigt många träd i vägen. Aj, alltså. Åh nej. Man kommer behöva speed för att träffa målen också, eller så får man äta lite snö. Alltså, vilken gris. Nej, okej, man kan undvika snö även med dålig speed. Men... this is it, Evald gör. Sen här... är det här vi har väntat på sen sommaren. Ja, jag har lyckats med speedchecken två gånger, men den är inte förlåtlig, är den inte? Nej. Snyggt, Vegard. Uh-huh. Va? Jag glömde jag skulle köra åt sidan här tydligen. Jag åkte in i en vägg. Sluta. Hej, broms. First! What? Let's go. Guys. Man är inte snabb på den här banan alltså. Man är cool dock. Nu ska jag ha dig, Vegard, bara så du vet. Nej! Fuck upp målet. Kock. Det är tidigare man svänger än så, tydligen. Man... Jag tänker man försöker inte sikta... Det verkar ju inte vara... Alltså det här är inte den typen av fullspeed jag hade hoppats på. Jag ville se stora ytor med speeds drifts också.
Det hade varit exakt som Borger säger liksom. There's not really any speed slides. Ja, den är det jag sett. Det kommer till PB-vägar. Men kanske alltså en svart fullspeed hade varit grym. En riktig kan de ha anställt Kroma på att bygga en fullspeedbana på svart? Hej, fick jag bättre än dig, Samuel? Är du körande? Ja, de är så långa. Det är första svarta. Svarta, det kommer vara tveksamt om vi kommer i mål överhuvudtaget. Här är det. En pelare rakt framför målet som är helt svart. Den kommer definitivt krocka med. Hit. Hit. Smooth jävla hopp. Ah, ja. Hur fan visste ni alla att ni skulle svinna allt? Det var en skylt. Ja, det var det. Men det var inte upp... Ah, neråt. Ja, här har vi... Nej, det var... Och så lite hitåt. Det är för det vit bakgrund och vit pil. Asch. Mindre snack med verkstad. Jag tänkte framåt så man kunde köra igenom det. Jag bonkade i checkpointen. Okej, det ser ut som att Cup of the Day får man antingen skita i eller lämna servern för. Men det var väl ändå bestämt att vi skulle skita i Cup of the Day eftersom det blir CS. Ja. Och det är ändå första imorgon. Det kommer trollmapp nu, ja. Ja, exakt. Troll, det är inte kul. Jag är lite nyfiken vilken troll det är då. Mm. Var det inte du kom till Dibet en gång? Nej, men sann. Det är ganska irriterande att du har kommit högre än mig. När du alltid är liksom i match 15 eller lägre, högre. Nej, man är ju en pro-gamer, Carl. Vad ska man säga? Man är bara alternativt konstruerad. Alltså, Samen. Här var ju en pool konstruerad. Ja, det är ett bra sätt att beskriva. Jag har inte byggt på ett bra sätt. Det är en bra slogan. Varför studsar man så jävla mycket på... Jag borde ha en tisha med det på. Nej, andra blått. Eller... Alternativt konstruerad. Oh god. Oh. Början här är ganska smooth igen. Ja, du säger det. Vilken galen bada. Turbopojken ligger andra i Sverige. Turbopojken. Är det ditt smurf eller grad? Jajamensan. You know how it is. Kör på två ställen samtidigt. Fan vad lång den här balan är. Varför alla duktiga svenskar har granens nix? Förut hade vi Hella Fast Gamer. Och nu har vi Turbopojken. Hell yeah. De vet bara vem the king is, bitch. Hail to the king, baby. Dab Danklor ligger före mig igen, alltså. Vilken kuk. Pro gamer. Har ni silver eller guld? Silver. Silver. Ja. En sån guld, ja. Så heter brons. Current map. Har vi kört i 2 timmar? Ja. 5 minuter gånger 24 blir faktiskt exakt 2 timmar. Så. Körde vi 6:an 2 gånger eller? Nej, hoppar det över inte. Vi hoppar över den andra. Och is. Oh. Ice baby. Ice baby. Kan inte komma upp till den här. Så är det inte det. Ni var båda två väldigt bra där. Okej. Okay. Ja. Smooth criminals här alltså. Is är det svåra att styra på när det ser ut, jag lovar. Ja, gud ja. Vad är det här? Wallride Ice Slide Side Jump. Vad är det här för jävla skit? Jesus. Vad säger du? Det var alldeles för många ord för att jag ska våga komma dit. Ja, jag ser vad du menar. Åh, nej. Det ser väldigt fast ut. Nej. Okej, men den var inte så farlig faktiskt. Man måste bara svänga med. Det kändes farligare än den var. Mm. Den såg väldigt farlig ut. Ja. Åh, nej. Där var en checkpoint-vägg. Va? En checkpoint-vägg? Oh my, jag slidade av efter det. Det här är inte rätt sätt att köra banan på. Vad gör du där, Carl? This is the 23. But like, it's way too icy. Way too dank.
This is more like 20. Summer 20. But more speed. Much more speed. I'm not sure about this map actually. Well, we ain't got speed, Carl. Don't forget about that. Everybody. Alltså det är ju typ... Hej, första plats! Jag är precis bakom Nicole. Första som gick i mål, va? Ja. Men vi har inte startat dem. Ja. Det är inget mål precis bakom Nicole. Vilken tid har du, Kalle? 22. 22? Ja, 1.43, 22. Det är 84. Oh, vad smooth. Ja, det var snyggt faktiskt. Nej, men det är kanske det är 23 ändå. Och nej, no, no, no. Kom igen. 22 is the new 23. Shit. Jag ser dig, Carl. Fortfarande PB-pace. Kommer du bakom det här, Carl? Jag kommer före dig. Den saken är säker. Inte men jag kommer snabbare. Sant. Åh nej. Vad fan är det bra? Hej då, Carl. Hej då. Det väldigt snyggt ändå. Tack. Är det där guld? Brons var det. Jaha. Jag var en halv sekund från guld. Jag är 14. Jag är sämst tid. Hade jag satt den svängen som du kör om mig på så hade det faktiskt gått. Mm. Vad fan om det heter? Borger, här har du nya 23. Den här har ju exakt samma designspråk som 23. Och den heter 23. Det stod inte by Nideo på den på scoreboarden. What? Vad stod det då? Det stod by soft någonting. Coolt. Nu får vi se om detta påminner om den gamla 23an. Nej men vadå? Pilarna pekar uppåt alltså. Jag tror de pekar framåt. Ja, det var inte jättetydligt. Det är ju tvådimensionellt trots allt med pilarna. Ja. Det gör det. Det kan nog som helst vara under tvådimensionella pilar på en tredimensionell bana på en tvådimensionell skärm. Fattar de inte vilken dimension de ska använda? Åh jävlar, det var ju en... det var en... No breaks. Wait, det finns ett fragile block. Eller fragile effect block. Ja, då gör det att man... Och det är precis där man... Oh my god, no breaks och no fragile och så tech. Hur funkar det där? Du kan inte ha no breaks, fragile. Vad händer? Man ska upp. Okej. Okay. Oh my lord, vad är det här? Jesus Kristus. Fan vad mycket. Det här var en konstig bana. Det här var ett äventyr. Varför är jag... Nej men... Jag är forced first person för att jag respawnade i en checkpoint som var... Oh my god. Jag med. Men banan är ju buggad. I varje som är. Om man respawnar... Men va? Bara de måste ju ha ett reset-block på starten eller någonting. Bara sätt den, vet du, Carl. Jag får köra det här i first-person alltså. Jag har också det, Carl. Hur märker de inte en sån grej? Vadå? Tror du de som testkör de här, de bara, they never fail, liksom? Exakt, de är bäst, Carl. Men då missar man ju hela grejen med testkör. På det kruxet på hela banan. Och du, har de inte insett att hjulskakade. Ja. Men vad i helvete. You're back, Vegard. Måste man ha en sån på start? Vart är jag på väg? Vart är vi på väg? Jag kom upp. Nice. Aha, en speedcheck efter en 90 graders kurva. Det tycker jag också om. Ja, den var spännande. Det får jag säga. Jag hoppas inte det är någon speedcheck nära mig här, för I have no speed. Oh, now you truly don't. Lite som en blätt, vet du. Oj, jag måste nästan sätta Sverige bäst här. Alltså. Ja, nu händer det alltså. Nu händer det. Du ligger efter PVn, men det är okej. Okay. Inte nu längre. Inte nu längre. Åh, jävlar! Det gick fort. Ja, jag tappade det för min kamera. Jag är två i Sverige, gubbar. Tack och hej.
Jävla vägar. Du var ju på väg att utklassa ditt PB där. Hur nära målet var det? Jag var på tredje speedboosten. Innan den röda no steering grejen. Mm. Oj! Det var väldigt nära. Två sekunder till och så hade han haft det. Vad i helvete är detta då? Den ser väldigt... Vänta, va? Jag får inte se. Jag fick se en liten bild av den bara. Crash! Ni klarar den bättre. Vad är det där? Where the fuck am I going? Men vadå, hur ska man samla fart till den? Det fanns en speedboost där nere. Ja, men den var ju... What the fuck? Sikta höger och höger. Man kan ju fan inte... Ja, det är lite för sent. Ja, var restartat. Jesus Kristus. What the fuck? Oh, backflip! Vilken snygg barrel roll jag gjorde. Ja, shit, nej, titta där, rakt fram sitter han. Det här är en speedboost. Men det är ju om man har failat totalt som man behöver ta den. Okej, vilket håll ska du? Va? Du klarade det inte, Vegard? Nej, men, du ska inte gräset. Du är tillbaka ska... vid... Ja, men vad fan, jag tror det var dit jag skulle. Oh, det där är 180! Oh my lord, är det god? Wow! Är det hit man ska? Ja, jag tror det. Ja, man ska till gräset och fortsätta där längs med den. Snyggt jobbat, Vegard. Tack. Det där var Spicycle, den turnarounden alltså. Det var ju Grandly. Vad heter den? Picycle? Är det Picycle verkligen? Jag vet inte. Det var förra Grandligan så. Kom ihåg. Ja, jag kollade inte mycket på den senaste. Den var bra. Det var många gånger där det var absurda tider att köra från folk. Ja, jo, men jag såg några... rekord i några matcher redan. Jag såg i alla fall stream replays av det. Mm. Och här är målet. Jag fattar inte helt. Den eller utan block wall rider när man ska landa i gräs. Ja, den i början. Ja. Och den klarade du ju förut också, Carl. Med en backflip, ja. Jaha, du tänkte så alltså. Det var ju dock mer sick att göra med en backflip. Ja, det var det. Men så jag tycker det är inte lika mycket långsammare. Bra. Men det är inte viktigt. Coolfaktorn, Carl. Om man sätter world record med backflip-stratten så är det ju jättekult. För då kan de inte säga att det är långsammare även om det är det. Exakt. Vega. Nej. Ja, det där kanske var full speed. Hur fan gör man det? Kanske. Vid bakom den, Carl. Jaha. Åh, kan du hoppa över den svängen där, Vega? Ja, det kanske. Nu, varför det ser ut som man ska typ åka rakt där ibland innan målet. Ja, jag blev också lurad av det båda gångerna. Man driftar och han har baklänges. Jag träffade inte ens för jag vände mig. Man ska drifta, han har baklänges, ta boosten och så flyga iväg med snabb fart. Det driftar man ska. Jag trodde att jag hade en jättebra tid, men jag är inte mycket längre fram än mitt. Vad gulligt ni alla tillsammans. Ja. Ja. Det kan ni klara. Nej, tillsammans. Jag har också plus 11, men det är en annan femma. I tiden. Ja. För Sverige. Hold up. Inte tvärtom. I tiden för sig själv. Mm. Eller? Jag tror inte jag hinner. Vad menar du med plus 11? Guld plus 17. Åh, jag är så nästan etta i Sverige. Det har varit nej, kul. Nej, Vegard! Vegard! Igen! Jag var till 3 meter ifrån målet. Okej. Okay. Last boss då. Ska vi se vad detta blir. De här sista banan brukar alltid vara riktigt jävla akrobatisk. Akrobatisk. Ja. Och det är total plast. Tack. Hej. Och det är vattenplast. Vattenplast. Och dirt också. Nej, det är lite asfalt. Nej. Det var så hål också att säga. Och Evan har världsrekordet också. Jävlar. Vilken nerd. Ja, nog fan ska de göra en sån här bana. Nej, vad tråkigt. Booster, plast och... Jag bara slidar där efter den där du har precis skall. Oh my god. Men alltså det blir ju halare än is alltså. Ja. Halva där. Hej, hej.
Hej då. Hej på dig, Arlien. Vi står det till. Och Micke kommer få bra betänning på den här också. Det är känns som det var superbonkigt än så länge. Men kan man speedslida på sånt här? Eller vad säger jag? Inte speedslida, men is... Alltså is. Kanske. Tänk om. Då kommer Micke bli glad i alla fall. Ja. Jag har aldrig kört seriöst på sånt här underlag. Hur var det? Jag bara... Jag respawnar checkpointen och bara ser Vega ramla ner från rymden och bara bonka. Jag kommer igenom den. För jävla fantastisk människa vägar alltså. Det var ett hål. Smooth. Where am I going? Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Här är det Joe under vattnet. Eller? Vänta. Nej, den lurar mig den jäveln. Vi ska hit. Oh, woo! My goodness, sir. Fuck. Här är målet. Hallå, Vegard. Är detta ens broms? Det är inte. Jo, det är det faktiskt. Absolut. Det här kan inte vara broms alltså. Diskutera översättningen av Cock and Ball Torture, Jakob, kör du. Cock and Ball Torture på svenska. Ja, ja. Det går att översätta till KBT. KBT? Ja. Kognitiv beteendeterapi? Nej, Cock and Ball Torture. Det är inte bra att översätta det till det. Nej, men det är CBT betyder också. Fast det är bara kognitiv. CBT är ju på engelska då. Ja, jo, men det är ju cock and ball torture och kuk. Ja, just det. Ja, just det. Så det passar ju. Ja. Jag kommer inte ens fram. Och står jag för att det borde egentligen heta pisk och dask på boll och task. Jag kom precis också in i den här diskussionen och kände lite liknande. Men nu är jag djupt involverad, känner jag. Exakt. Det är väldigt viktigt. Men kuk och kock är absolut inte jämlika. Du tycker inte att den inte svenska det? Varianten av kock är kuk? Vad är det då, Vickard? Vad ska det då vara? Är det är penis bättre, liksom? Balle. Nej, daske, balle. Vad sa du? Daske? Daske? Vickard? Det är norrmannen som kommer in och läxar upp nu oss. Nu kommer norskan, ja. Det tar ju dasken och balletortyr. Daske på... Dask och balltortyr? Är det DBT? Oh, jag är i första plats alltså, man är ju bäst i spelet. Varför hoppar du ner där, Vegard? Ja, första plats på Sverige? Ja, tar en liten nej, på Ceremon. Ja. Jag är nära målet men jag kommer inte hinna. Ja, det var allt då. Det var det. Ja, jag är 2 block från målet, tack. Och hej. Dab, thank Lord. Ja, det var en kampanj som hette Duga. Ja, är det klart nu? Det fanns några... Kul, kul att du är här. Är det CS alltså? Ja. Jag har hört det i alla fall. Det är lite för hårig, tror jag. Med mycket plast för lite fullspeed. Som jag var rädd. Nej, det var inte jättemycket plast. Det var typ 3 manor. Sure. Men... En plast, ingen plast. 2 är lika med 0, Carl. Oj, den här. Okej, just det. Det var väldigt få rörliga block, tack och lov. Dagen då det kommer rörliga block i körbanan så vill jag... Ja, jag ska getta service medal. Vad är rörliga block? Ja, gör det. Block som rör sig.